väldigt många av de löpspår vi har i landet är kuperade, ganska mycket backar. Och då kan det vara bra som nybörjare att antingen undvika dem och så välja att springa någonstans där det är lite flackare så blir det lättare. Eller om du nu springer på de här kuperade ställena, tillåt dig att gå i uppförsbackarna. Då blir det mycket behagligare och du får en skön kick av löpningen som gör att du vill fortsätta. Sen mentalt kan du sätta upp ett mål. Några av oss kanske behöver ett lopp som går. Och då, om det då är till exempel en halvmara, då kanske du behöver ett halvår på att träna upp det. Är det ett 5-kilometers lopp kanske räcker med ett par månaders träning. Då blir det mycket roligare att träna. Och vill du inte springa lopp, för många tycker det är skönt att bara springa. Ja, men då kan du väl kanske ditt mål är att du ska orka springa 30 minuter utan att gå om en månad eller någonting sånt. Och så tar du lugnt till målet och känner att du hela tiden har koll att det är skönt hela tiden.